Man har ju 7 växlar, så ja. Det är dags att växla upp några växlar. Så. Vilka växlar ligger du i? 2 kanske. 2? Bra, det är 5 växlar. Säger du om din form? Jag ska inte klaga, den är bra. Den är bra faktiskt. Om du kommer in, vad får vi se av Nabil Bahoui då? Ja, gamla vanliga som springer där på kanten i AIK-tröjan. Så att, ja, jag kommer förmodligen göra det jag är bra på. Försöka göra poäng, mål eller assist och jobba hårt för laget. Kämpa liksom, så att, ja, det är väl det.